Och välkomna till en ny video här på min kanal. Klockan är 12 tror jag, jag vet inte, ish. Jag skulle ha startat bloggen tidigare, men för först gick jag upp, eller vaknade jag vid 10, men jag somnade om, jag var så jävla trött. Ja fan, jag vaknade ju, eller somnade vid 5 i morse. Men det är i alla fall tisdag idag. Och jag ska på ett museum. Jag kommer inte ihåg vad det hette, men det är så här lite mentalsjukhus. Mauser! Kom! Hej! Nej, så jag är riktigt trött idag. Tjena! Alltså det blir fan i mig solbriller på nu alltså. Herregud vad solen lyser på. Det var ju samma igår när vi var på väg in till Uppsala. Det blev fan bländande av solen hela vägen in till Uppsala. Tjena julebulle. Hejsan. Hejsan. Är du redo för museum? Ja. Jag är hungrig, jag måste ta macken först. Nu har vi kommit till Uppsala. Jag har redan sagt det här, men jag hade inte startat kameran. Men i alla fall, nu har vi kommit till Uppsala. Så vi ska in på Rustens Abbis. För jag såg att de sålde en asnygg matta för 99 spänn. Och då känner jag att det ska jag ha hem. Så är det bara. Så nu drar vi in och köper den. Så är det bara. Så är det bara, ja. Antingen så får den vara i vardagsrummet eller i matsalen. För den svarta fanns inte. Kolla. Massa julgrejer. Alltså hörni, kolla in den här avdelningen. Alltså det är så fina grejer. Tavlorna, kuddar, täcken, porslin och ljuslykter och handdukar och dukar och allt är fint här. Kolla liksom det här grytunderlägget. Hur fint som helst. Och så duken. Kolla. Det här ihop, vet du. Fint. Det är samma med den här avdelningen. Kolla den här vasen till exempel. Kolla bordet.
kolla doftljusen. Kolla gardinerna, kolla den gråa liksom. Nej, det är så fint. Nej, så om jag hade varit mångmiljonär då hade jag gått loco här inne. Och köpt allt, göra om allt. Varenda rum. Kolla vad fin den är. Nu är vi hemma. Eller jag är hemma. Kolla rullstolen. Den. Ögonlockshållare för att hålla isär ögonlocken vid ögonoperation. Och den är masker, träning för ögonoperation. Ögon från djur placeras i maskernas ögonhålor. Och så de här glasögonen använder man vid operation. Det är används av fritt någonting vid demonstration av riskerna med färgblinda järnvägsanställda. Provlåda med ögonproteser i mitten av 1900-talet. Vad äckligt! Ser ni? Kolla käppen liksom. Kommer jag visa lite läskiga grejer så är du känslig med så här barn och grejer så borde du titta bort nu. Okej? Okay? Allt det här som är i det här skåpet. Det är förlossningsinstrument. 31 där. D.
Det är sätesstång heter den. För att dra ut fostret vid förlossning. Nu ska ni få se här. Den här är för utbildning av livmoderhalsen. Nummer 3, den här långa. För krossning av fosterhuvud. 8, den här sågen. Det är för amputation av fostrets armar och ben. Sen de där stenarna. Det är sten i urinblåsan. Här, hörni, det är en tandläkarstol. Fy fan alltså. Och det här är också en tandläkarstol. Det här är apoteket 1923 och 2005. Nu sitter vi och kollar på en video om opererat hjärta. Och ja, vi var ju in på apoteket. Och då berättade hon då. Ja, men förr i tiden då var det ju där att läkaren skrev ut liksom recept vad man skulle blanda med. Och så fick man liksom åka till apoteket då. Och så blandade de där och så var det så här massa vågor och grejer. Och hur mycket de skulle ha utav allting. Och. Så det har ju verkligen förändrats från att gå till apoteket. Att de får blanda åt dig från att du till att du liksom bara går till apoteket. Och de bara drar ut en låda så står din medicin där. Du spruträdd eller nålrädd, titta bort nu för det här är insane. Kolla, det är en massa sprutor. Oh my god, kolla in. Alltså, Jesus. Alltså, oh my god. Det är en tvångströja. Ja, men det är ju en hel dräkt. Det är byxor också. Ja, men det finns ju såna också. Oh. Och Karin fick man ju ligga. Jag tror det är så här iskallt vatten då. Här för mig. Och så har man det där över så det är bara liksom huvudet som sticker upp. Förhandtalade stol installerades 1947-1953. Så ifall inte skönt att sitta på alla. Ja, nu har vi varit inne där. Och det var ju typ inget mentalsjukhus. Det var ju typ medicinskt museum som ni såg då. Men ett rum där uppe, det var ju lite så här mentalsjukhuskänsla. Det var häftigt att se instrumenten. Jag är nöjd i alla fall. Ja, jag med. Det var bra för att vara gratis. Ja, verkligen. Och det här ligger ju i Uppsala. Så bor ni i Uppsala så åk hit. Ligger vi i Ulleråker. Och det är gratis inträde. Och sen kostar det 40 kronor. Om man ska ha guidad tur per person. Och det är uppe på tisdagar och torsdagar var det va? Mm. Nu åker vi hem för nu är jag hungrig. Hungrig. Är du nöjd i alla fall då? Ja. Mm. Det. Sweet. Jo. Nu åker vi hem.
Nu är klockan 16:30 och jag har precis kommit hem. Jag köpte med mig mat ifrån Max. Ja, men nu ska vi i alla fall käka hamburgare, mozzarella sticks, pommes med smältost. Gott! Så syns vi sen. Så, nu är jag käkat klart och gissa vad jag ska göra nu. Vad jag ska göra nu. Jo, jag ska spela. Men nu ska jag sätta mig och lira lite Mario. Jag har väntat hela dagen på det här. Så nu fick jag tända lampan på telefonen. För jag har ingen taklampa här inne. Men så här blev det i alla fall. Med mattan. Jag tyckte det blev fint. Så gillade mattan i alla fall. Han till och med skiter i att hoppa upp och ligga på soffan. Han vill hellre ligga här nere. Vad det mysigt. Det här är några timmar senare. Klockan är 8:50. Och jag har inte gjort någonting. Jag har bara legat på soffan och inte gjort någonting. Jag har kollat på när Kalle har spelat. Jag har mist med Bowser. Jag har kollat på telefon. Ja. Jag har googlat runt på ingenting. Mitt hår ser ut som, här kommer hjälp mig. Yay. Men jag tänkte faktiskt ta och avsluta den här bloggen nu. Och jag såg att det var ganska många gillningar, så jag kommer köra med 2 dagars blogg. Men tack för att du tittade på den här videon. Jag blev lite besviken på att det inte var ett mentalsjukhus som jag sa att det var, men det var ett medicinskt museum. Men det var i alla fall häftigt att se. Och jag hoppas att ni såg bra. Det blir så här att det bländar lite grann. När man filmar in i en sån här glasskåp. Vitrinskåp, glasskåp. Ja, men ni fattar. Jag hoppas ni gillade den i alla fall. För om ni gjorde det så kan ni ju slänga dit en like, vet jag. Så syns vi i nästa. Okej, puss och kram. Hejdå!